¿Aló? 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 Hey, jag söker en Lars. Vad säger du? Arbetar någon här som heter Lars? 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 Det är Sverige. Hej. Hej. Känner du igen mig? Jag heter Anton. Vi träffades nere på lekplatsen. Du gav mig en örfil. Kommer du ihåg? Ja, det gick ganska gott hos. Vad var du här? Jag vill veta varför du gjorde det. Du ska inte röra mina ungar. Jag skilde två barn åt som bråkade om en gunga. Ja, okej. Flott. Vet du vad jag syns du ska? Jag syns du ska hålla dig väck från mig. Och från min son. Så sker det inget, okej? Förstår du det? Vill du att jag ska tala om för dig varför du gjorde det, Lars? Nej, det syns jag inte. Jag syns du ska hålla din käft. Jag syns du ska pila tillbaka till Sverige. Det var du kommer ifrån. För här är ingen som förstår vad du säger alligevel. Förstår du det? Du gjorde det för att du kunde. Du slog mig för att du kunde slå mig. Ja, precis. Du lige skulle holde kæft, Lars. Vill du gerne have, at jeg slår dig igen? Hvad du er, Lars? Du er en jævla idiot, som får någon mærkelig form af tilfredsstillelse genom at tro at du har magt over folk. Det har du ikke. Nu op, Lars! Ingen fara, pojken. Hvad er det, du vil? Hvad? Hvad jeg vil? Ja, hvad er det egentlig, du vil? Jag tror att jag är här för att jag vill visa de här barnen att jag inte är rädd för dig. Och du kan inte göra mig illa. Okej, så du är inte bang för mig? Nej. Och jag kan inte göra dig ont, men det är ju lige precis vad jag kan. Inte? Att göra dig ont. Ja, vet du vad, jag tror du ska ta hem nu. Hej, ta dina ungar och ta hem nu. De här barnen, de blev rädda för dig när du slog mig. God. De blev rasande, så de tog reda på var du arbetar och därför är vi här. Ja, det är riktigt, riktigt flott att de har kunnat finna ut av var jag arbetar. Det skulle gå klart. Och du är en sån jävla idiot, så du kan inte ens be om förlåtelse när jag står här med barnen, utan du fortsätter att slå. Va? Vad vill du? Nu går vi hem. Ska du ha mer? Va? Och vi ska hem nu. Vi ska hem till Sverige. Din svans. Det är dåligt. Okej? Ingen fara. Nu går vi. Ja, gå. Tack för att du fick komma. Ja, tack. Hej. Det gjorde inte ont. Det är ingenting att vara rädd för. Det var det enda han kunde. Han förlorade. Han är en kämpenär. Förstår ni det? Förstår väl. Att han är en idiot. Som man inte behöver lägga mer energi på. Han kämpar den här. Ja, precis. Jag tror inte själv han känner att han tappade. Nej, men det gjorde han. Det tror jag inte. Nu åker vi. Nu har vi varit här. Kämpa stora pixbilarna. Ja, visst. Hoppa in i bilen. Han var ett av mig, men bara så stor. Ja, ja. Kämpe stora pixbilarna. Så, nu räcker det. Kämpe stora pixbilarna. Så. Nu säger jag till dig, nu räcker det.